Hej allihopa, det var Susanne här. Det här är en liten extra video jag gör nu. Det är en liten mini-hålvideo kan man säga. För att det är inte en vanlig hålvideo eftersom jag bara har köpt en grej. Och ni kan väl nästan lista ut vad det är för någonting kanske. Ni kanske har några aningar. Jag har ju några få butiker i mitt lilla centrum här där jag bor. I en av de butikerna kan man, eller det finns två butikerna som, där man kan köpa fidget spinners. Både i plast och några i metall då. För det finns ju fortfarande ändå några stycken människor som ändå fortfarande tycker om sånt. Så att de säljer ju i alla fall någorlunda i alla fall just nu. Den som jag köpte nu, det var en metallspinner då eftersom jag har ju ganska många i plast då. Jag har ju köpt i och för sig två stycken i plast för att jag ville ha fler färger och sådär. Men jag köper nästan mest metallspinners nu eftersom jag uppgraderar mig lite kan man säga. Till min samling. Och jag använder dem ju såklart också då. Så att det är definitivt värt pengarna. Så här ser den ut. Som jag har köpt idag. Ja, det är lite svårt att se, men det är kugghjul och det är tre uddar och det är i guld. Jag kan visa er att den spinner väldigt bra faktiskt. Där. Jag har en känsla av att den här är ganska tung, så att jag tror att den här spinner nog säkert mer än 2 minuter, tror jag. Jag har inte hunnit testa det för att jag har precis köpt den. Men jag tror att den här kan säkert spinna 3-4 minuter kanske. Jag vet inte, det är bara en gissning. Men kommentera gärna nedan vad ni tror. Vad det är för spinntid på den här. Det vore jättekul att veta vad ni tror. Som sagt, oftast är det ju så att ju tyngre en fidget spinner är i vikt, desto bättre och längre snurrar den. Oftast så stämmer det. Men det finns ju vissa fidget spinners i metall som är lite lättare också. Det är då de som är gjorda i aluminium. Och de spinner tyvärr inte så jättelänge på grund av att de är alldeles för lätta för att kunna spinna en lång tid om man säger så. Så att jag tror att de här kugghjulen kan säkert snurra bara. De kan nog snurra bara på de som de är också tror jag. Så snurrar de, fast de snurrar inte så fort. Men. Så att det smartaste är att bara använda den här som en vanlig fidget spinner. Att man liksom sätter sprätt på den helt enkelt. Så här. Det är nog det smartaste. Så att man. Ja. Så att, och jag älskar guld och det var därför som jag köpte den här i guld. Det fanns bara i guld och svart tror jag. Så att därför så föredrog jag den här. Och det var faktiskt den sista i guld som han hade då, han som äger den butiken. Så det var. Hade jag lite tur där kan man säga. För om jag hade väntat längre då hade jag inte sett att den här hade funnits kvar. Så att ja. Så jag tror inte att det är så jättemånga som samlar på fidgetspinners som har en sån här med kugghjul. Kanske. Ni som har fidgetspinners, ni får gärna kommentera om ni har någon sån här metallfidgetspinner med kugghjul i er samling. Det behöver inte vara med 3 uddar, det finns ju även med 2 uddar och 4 uddar och 5 uddar och så. Så det behöver inte vara med 3 uddar, det kan vara som sagt en med färre uddar eller en med fler också. Men det ska vara med kugghjul i då. Så det vore kul att veta. Men ja, det var allt jag hade i den här videon. Den blev väl lite så här mitt emellan. Inte superlång men inte heller superkort. Men jag hoppas att ni tyckte om det i alla fall. Och nu tror jag inte att jag kommer göra några mer videos idag. Jag tror att jag ska ta en lugn resten den här dagen nu. Min kropp säger ifrån så att jag måste ta hand om mig helt enkelt. Så. Ja, men vi ses i nästa video och likea den här videon om ni tycker om fortfarande att jag gör hålvideos och sånt där. Kommentera nedan och gå gärna med i The Susanne Squad genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Så skulle jag bli jätteglad.
Så ja, det var väl det. Hej då!